Hej, jag tänkte jag skulle bygga en dator, det var väldigt länge sedan jag gjorde det. Så jag tänkte jag skulle visa några av delarna som är lite halvintressant. Vi börjar med ett Asus Z97-A-modkort. Så kollar vi på den. Jag ska göra det här snabbt, det är fler delar. Något som det. I en antistatbank. Så ser det ut. Jag har inte mycket att jämföra. De har sett häftiga ut om man bara tittar på dem länge. Det är i alla fall metall. Inte så mycket att säga. Jag valde ett mediumkort. Jag hade en budget på 10 000 ungefär fick det kosta. Och det här kostar väl 1300. Det är ganska prisvärt. Inte det billigaste, inte det dyraste. Vi kan se vad som... Nej, lådan. Instruktioner. Tråkigt. Det är någonting på andra sidan. Jag har bytt med. Lite stiftar, några SATA-kablar, en vinklad och en rak. En SATA-kabel till om inte ser fel. Backplate, tråkigt, inte ens några färger. Fast det kanske är färger där. Och så är det väl en SLI-brygga. Jag ska inte köra SLI, men möjligheten finns. Får vi se hur bra det är. Jag tänkte överklocka lite, så det är därför jag valde just detta kortet. Det skulle också vara väldigt bra. Vi får se hur det går. Nu ska vi se om vi hittar någon annan del att unboxa. Tack.